Hejsan, hejsan, varmt välkomna till Svenska Utmaningar! Idag ska vi prova på Toe of Satan! Woohoo! Äntligen, jag har gått och dragit mig göra den här ett tag nu, så det är väl dags. Jag har precis köpt en ny nu. Den har inte ens legat till sig. Det är inte illa. Jag är nervös, ja, självklart. Men det måste ju göras, jag måste ha den här på min kanal. Så är det bara. Jag har gjort det förut, men det var länge sedan och det är bortglömt nu. Så nu är det dags igen, tycker jag. Och inte bara den, utan jag ska försöka lägga lite korthus, tänkte jag under tiden. Så för att ha någonting att göra. Det gick ju sist och där sist vi gjorde. Där, men ja, får jag någonting att koncentrera mig på. Jag tar och öppnar den här direkt. Där har vi den. Ja. Så. Jag är nervös, det kanske är det. Vem vet. Där har vi den i alla fall. Och här har vi den attans klubban med. Ska vi se om vi får upp den här. Får jag upp den idag? Hoppas på det. Det kan bara vara att dra ner den plasten här. Åh ja, där har vi den. Usch. Nu så. Ser lika fasansfull ut som vanligt. Ja. Den där kaneldoften är... Oj. Det inte blir så kladdigt på kortleken. Nu har jag inga smulor här. Vi sätter igång direkt, tycker jag. Stoppar in den i munnen. Uthärdar 5 minuter ska jag sitta i alla fall. Får vi se hur länge jag sitter. Usch, det... Alltid lika jobbigt. Jag vill inte komma igång, men det är svårt. Vi kör igång här nu. 5. Så. 4. 3. 2. 1. Go. Så. Mm.
Oj. Så långt. Ja. Jag gjorde det i alla fall. Nej, det har jag gjort. När jag började regla så då var det slut. Tack så mycket för att ni tittat. Tills nästa gång. Aj. Hej då.